del här i säsongens sista Nordnytt-sändning. Etableringskontroll för att tvinga företag till Västerbotten och Norrbotten. Det talade Socialdemokraterna om i riksdagen idag när regionalpolitiken debatterades. Övergång till flis, det satsar försvaret på för att slippa oljeeldning på regimenterna. Ja, det är något av innehållet i den här sändningen. Riksdagen har alltså debatterat regionalpolitik idag. Socialdemokraterna förde då fram tanken på etableringskontroll av företag. Men beslutet som togs under ganska stor enighet blev att anslå 7,5 miljarder kronor i regionalpolitiskt stöd under 5 år. Och frågan är då om dagens beslut räcker för att få fler arbetstillfällen i Västerbotten och Norrbotten.